Med ICA-klassiken kan du på ett enkelt och roligt sätt öka på vardagsmotionen. Du får prova olika grenar som cykel, simning, löpning och skidåkning och du kan göra det i din egen takt. Din närmaste skog, grusväg och simhall hjälper dig att kilometer för kilometer närma dig målet. Dessutom blir du belönad på vägen. Du anmäler dig enkelt via ikaklassiken.se. Här kan du se under vilka perioder du kan genomföra de olika momenten. Du kommer märka att du har god tid på dig. ICA-klassiken är till för alla och därför finns flera alternativ till momenten. Du väljer själv vilken träningsform som passar dig bäst. Varje steg räknas, oavsett om du promenerar till jobbet eller kör spinning på kvällen. Efter varje träningspass fyller du i din distans på ikaklassiken.se. Du kan enkelt se hur långt du har kommit i varje moment och hur långt du har kvar. För att göra utmaningen extra rolig vill vi belöna dig på vägen. Därför har vi laddat ICA-klassiken med erbjudanden som du enkelt kan ta del av på resan mot ditt mål. Dessutom kan du tävla om finfina priser. I ICA-klassiken är det ditt tempo och dina förutsättningar som gäller. Här är det inte bara en person som står som segrare, för här är alla vinnare. Ta första steget mot ett friskare och hälsosammare liv. ICA-klassiken, vardagsmotion som lönar sig på riktigt.